Vi rullar igång. Svartgula Mjällby tar emot blåvitt från Göteborg. 24 omgången av Allsvenskan. Det är Löfqvist, en variant via Leo Valta. Valta med skottet. Ja, och då får sent om sidor Pontus Dahlberg göra sin första insats. 43 minuter på Strandvallen när IFK Göteborg skickar in den här. Det är ja, nära att den studsar på någon där inne. Kalén är väl närmast. Schysst tycker Ladebäck. Då kan Mocholli komma här för Göteborg. Här öppnar upp. Kan han komma till avslut. Mocholli med skottet. Ja, Törnqvist med vissa bekymmer. Salomonsson sen och Törnqvist får agera. Ja, det var en fin värvning av Mjällby. Max Fenger har varit nyttig den här säsongen för Blekinge-laget. Adam Ståhl skickar in den här. Ja, den är bra och den är väldigt nära att den når Fenger. Löfqvist istället. David Löfqvist med möjligheten. Kåhed inhopparen med det här inlägget som är bra. Det är väldigt nära. Bra första aktion från Lukas Kåhed. Kvick kan driva upp tempot för Göteborg med sitt inhopp här. Här kommer Santos, kan han komma till skott. Kåhed istället med avslutet. Och det där är Göteborgs bästa möjlighet i matchen. Lukas Kåhed. Till Leo Valta, då finns Stolp på vänstersidan. Har tagit den positionen som Stroud hade tidigare. Leo Valta med skottet. Oh, det där är farligt för det styrs. Den styrs bollen av en Göteborgsspelare. Ja, där är det farligt och där är bollen i mål. Det är IFK Göteborg som har bollen i mål. Det är Thomas Santos i den 84:e matchminuten. Det dröjde och det dröjde, men till slut kommer det. Målet på Strandvallen som får IFK-fansen att jubla. Det där var det sista som hände. IFK Göteborg vinner på Strandvallen. 1-0. Och det är 3 extremt viktiga poäng för Blåvitt.